I Dalarnas finnmark föddes Dan Andersson i slutet av 1800-talet. Omkring tiggan från Luossa satt allt folket i en ring. Och vid lägerelden hörde det han sång. Hans dikter vittnar om ödsliga landskap, ensamma nätter vid milan och längtan efter kärlek och skönhet. Men samtidigt som lärarsonen Andersson växte upp härjade Carl Ludvig Granlund i Dalarnas bergslag. Hans hårda barndom hade format en våldsam och farlig personlighetstyp. En stråtrövare, våldtäktsman och mördare. Han gick under namnet Gardistkalle och han var en fasa för sin omgivning. Gardistkalle slår sina lovar kring Finnpers hustru Maria medan hennes make går på skogen. Uppvaktningen urartar i rena våldtäktsförsöket. När han inte lyckas i sitt uppsåt börjar han förfölja hela familjen. En dag hittas Finnper skjuten bakifrån i skogen. Alla vet vem som är gärningsmannen, men ingen vågar tala. Året är 1901. Intressant det här är också att man lyckas fälla Gardistkalle för våldtäktsförsöket mot Maria, Finnpers hustru, men inte för mordet på Finnper själv. Det här liknar fall där man i vår tid lyckas döma allvarligt kriminella personer för ekonomisk brottslighet medan man inte lyckas fälla dem för grova misshandlar, rån eller mord. 1916 är det dags för nästa mord. Men nu har tiden hunnit ifatt Gardistkalle. Fem poliser omringar hans ensliga stuga och griper honom. Men den här gången lyckas man genom ett sorgfälligt polisarbete sätta dit Gardistkalle för mord på Per Johan Hedberg Sköld. På polismuseet finns Gardistkalles bössa bevarad som ett sorgligt minne. Gardistkalle erkänner även mordet som han begick 1901. Tvärt emot vad man kan få intryck av om man tar del av den intensiva rapporteringen av brott i media, så har nedgången av våldsbrottslighet, särskilt dödligt våld, från 1500- och 1600-talens rekordnivåer till idag varit mycket markant. I vår tid, sedan ungefär 30 år tillbaka, så sker det ungefär 100 mord i Sverige årligen. Även om allt våld förstås är oacceptabelt, så skulle den här höga siffran som vi hade på 1500-talet motsvara förskräckande 5000 mord ungefär årligen. Och det är nivåer som vi numera bara har i länder som Sydafrika och Colombia. De som begår dödligt våld och mördar i Sverige idag är socialt missanpassade personer med tidigare kriminalitet i många fall, psykiska störningar och nästan alltid missbruk. Alkoholpåverkan finns hos en majoritet av både offer och förövare vid dödligt våld. För den som fått sitt liv ödelagt är brottsstatistik knappast någon tröst. Gardistkalle berövade hustrur deras män och barn deras fäder. Spårlöst försvinner de som drabbats ut i historiens periferi. Gardistkalles öde däremot kan man följa genom de knapphändiga anteckningarna i fängelserullorna från Långholmens centralfängelse. Efter 15 år bakom murarna slutade han sina dagar utfattig på ett ålderdomshem i Grangärde. Den byggd han terroriserat under så många år. Thank you.